Ey, vad hände med den där tjejen du träffade i helgen? Mannen, det var så här. Vi träffades på Konsum, du var ju söt och så. Du kom fram till mig och frågade var sylten står. Så jag svarade glatt, den står på hyllan nummer 5. Och sen så kom frågan, vad ska du göra ikväll? Jag blev ju lite pass och jag svarade ingenting. Kanske hyra någon film eller bara ta det chill. Sen så frågade hon, kan inte jag få följa med? Det är klart att du kan. Shit mannen, vilket ass. Och vi taggade iväg, det kändes som jag var kär. Sen så kom den första kyssen, då slocknade ju min värld. Vi älskade natten lång, sen somnade hon på mitt bröst. Sen så vaknade jag gav att jag hörde hennes röst. Hon dödade ju i rösten och sa, hon låt mig så mycket. Men ska jag vara ärlig, jag var ju inte så mycket. Hon klädde på sig snabbt och sa, månaderna gick och jag såg henne aldrig mer. Det var en röst som sa, du måste ge mig pengar för du har gjort mig med barn. Dum som jag var så gav jag ju pengar såklart. Hon sa ju att det var mitt och att de inte hade mat. Vi träffades då och då när jag skulle ge henne pengar. Åren hon bara gick och jag försörjde mina änglar. Du att det var ditt, jag har ju ljugit hela tiden. Pengarna har gått i knapp med mestadels till spriten. Jag kunde ju inte tro det men jag började fatta sakta. Hon har ljugit hela tiden för att få pengar till flaskan. Men vad ska jag göra åt det, jag kan inte göra något. Jag fick ett sms, va? Nu ska jag flytta bort. Jag pallar inte mer, du har förstört mitt liv. Nu flyttar jag till USA för att ta nya kniv. Gör vad du vill, jag kommer sakna dig så. Jag kommer vänta på dig gumman även fast det tar många år.